Så, vi är då ute på Östersjön, vårt fina innanhav. Vi pratar precis med några VVF-experter om vad som dels är hoten mot det, men också vad vi faktiskt kan göra för att se till att vi även i framtiden får ett friskt, hälsosamt hav med fullt av liv. Hur står vi faktiskt till med Östersjön? Ja, det ser inte så bra till med Östersjön faktiskt. Det är problem både med övergödning och med överfiske. Och vi har ganska mycket undervattensbuller i Östersjön. Det är många fraktfartyg och det är många kryssningsfartyg som kommer in. Det är stora fiskefartyg också. Alla djur störs ju av bullret, men några som störs extra mycket, det är tumlaren i Östersjön. Östersjön mår sådär. Det är algblomningen som kommer tidigare och tidigare varje år. Den är kraftigt övergödd och vi har döda bottnar som är större än hela Danmarks yta till exempel. Ja, men det låter ju som att vi kan behöva jobba på det. Men vad kan man faktiskt göra då för att hjälpa Östersjön att må bättre? Vi brukar prata om marina skyddade områden. Och där får man då ha striktare begränsningar för. Får man fiska? Får man bygga vindkraft? Får man ha sjöfart? Får man ha andra konstruktioner? Att man tänker på det viset i mycket större utsträckning. Det finns vissa saker som har börjat förbättra sig. Vi har satt ganska kraftiga åtgärder för att minska övergödningen från jordbruket ner i Östersjön så det inte läcker så mycket näring så att det blir den här algblomningen och döda bottnarna. Så det börjar bli lite bättre, men det går alldeles för långsamt.